Ja, här står vi med domarna inför KK flicklag och Lund som ska spela en träningsmatch idag. Vad är då taktiken från domarnas sida till denna match? Ja, vi har fördelat arbetet lite mellan linjemän och huvuddomare. Vi ska definitivt fokusera på icing och offside ändå. Ja, och vad säger Klara och Larsson om detta? Hur ska ni sköta linjespelet? Vi ska hjälpa så åt. Det är svårt, tror vi. Vi är nybörjare. Är ni nybörjare? Ja. Eller vi är nybörjardomare. Ja, det kan vara nyttigt att få känna på hur det är att vara domare då. Ja. Mm. Och Mikaela? Ja, jag tror att det kommer bli svårt faktiskt. Alltså, det är lättare. Det ser lättare ut än vad det är. Mm. Ja, det tror jag kan vara nyttigt. Ja. Och om vi går till huvuddomaren Victoria då och ställer frågan, vad tror du om resultatet idag? Ja, gud, jag har inte riktigt sett Lund träna eller spela för den delen. Men vi är KK, ett rätt starkt flicklag och de är på gång nu. Jag tror det kan bli en jämn match. Ja, vi tackar för det och önskar domarna lycka till inför matchen. Tack så mycket. Här står vi då med två tjejer från Lund och det är Mimmi och Sofia. Och det här tror jag är en av Lunds första matcher. Eller har ni spelat någon match tidigare? Nej. Det är alltså första matchen. Vad tror ni om dagens äventyr då? Det är skitkul! Ja. Vi jobbar, vi har kämpat för det här då! Äntligen! Vi har fått ihop ett riktigt, riktigt lag. Så ja. Vi är väldigt spända. Vi är väldigt glada att alla är nervösa. Ja. Det här ska gå bra. Vad tror ni om Karlskronas flicklag då? Eller? Nej, jag skojar. Nej, men jag tror säkert de är skitbra. Ja. Tycker ändå att hoppas att de inte är jättedåliga i alla fall, för då blir det ingen rolig match. Men jag hoppas inte heller att de äger ut oss. Då tror jag att jag blir lite ledsen. Ja, men vi tror de är mellan, ungefär som oss. Ja. Hur, är resultatet jätteviktigt eller? Det är viktigt att vi har roligt, det tycker jag i alla fall. Ja, det här. Jag tror alla tycker det är vårt lag. Ja. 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 Jag tror det är jätteviktigt att man känner så när man är under uppbyggnad. Vårt Karlskrona damlag har varit där och det är väldigt viktigt att man har kul då. Så att jag hoppas ni får en trevlig dag och eftermiddag här med mycket skratt och trevligt engagemang i båset. Ja, lycka till tjejer. Ja, här står vi då med Karlskronas spelare Sanna och Kajsa-Lisa inför matchen mot Lunds flicklag. Vad tror ni om matchen idag då, Sanna? Jag tror det kan bli en bra rolig match. Ja. Och Kajsa-Lisa tror också det? Ja. Vad sa tränaren nu om taktiken, Kajsa-Lisa? Jag kommer inte ihåg det. Kommer du inte ihåg det? Nej. Sa de ingenting? Hålla reda på byten, ja. Och någonting om offside? Ja, jag visste det. Ja, men det kan ni. Eller? Mm. Ja. Och Sanna, vad säger du om taktiken? Jo, det låter bra. Det låter bra? Ja. Och om vi ska tippa ett resultat och om Sanna börjar, vad tror du? Ja, jag sa att men jag kan nog bli rätt lika. 5-4 till oss. 5-4 till Karlskrona. Och vad tror Kajsa-Lisa? 5-4 du också. Vad trevligt. Är resultatet viktigt tycker ni eller? Nej, jag tycker att gör vi en godkänd insats och har kul så tycker jag det räcker. Ja, det låter härligt. Jag önskar er lycka till här nu i eftermiddag och kämpa på tjejer. Ja, tack. Thank you.
Dirty bit.